Nej, då har det blivit dags att göra min första recensionsvideo. Efter den lilla korta introduktion som jag har lagt upp. Jag tänkte vi skulle börja med något svenskt. Även om det kanske inte är så svenskt i uttrycket. Nämligen den här skivan som heter By the Swamp. Med Kjell Gustafsson Rhythm and Blues Orchestra. Så här ser den ut. Baksidan ser ni där. Inte alldeles lätt att visa upp och synas här i videon så börjar med, men så ser den ut i alla fall. En skiva som har snurrat flitigt de senaste veckorna sedan jag fick den. Kjell Gustafsson är väldigt skicklig trummis och han startade ju för några år sedan sitt Rhythm and Blues Orchestra och har hittat ut 4 plattor. Och det här är väldigt svängig musik som alltid när det är honom, det är välspelat och även om det innehåller en del ballader så finns det ändå ett gung och en takt i grunden som gör att man verkligen känner att det här är musik som man blir glad av. Även om det är starka texter ibland och sådär och han... Visst kan man kalla det här för någon slags enklare form av partymusik, men det vill jag verkligen inte göra. Jag tycker faktiskt att den här musiken har ett starkt och stort berättigande. Och på den senaste skivan har han, som titeln anger, tagit sig ännu mer ner i Louisianas träskmarker än vad han gjort på de tidigare plattorna. Och ljudbilden är något lite förändrad, men den som har lyssnat på hans tidigare plattor vet ju att dragspelet är verkligen förekommande på plattan och det är det här också. Vad som är nytt däremot är att han har lagt in en cover här också på gamla hedliga St. James Infirmary. Som är en riktig New Orleans klassiker. Som här nästan framförs helt instrumentalt kan man väl säga. Det är de som sjunger, eller de som spelar ska jag väl säga, i blåset som körar genom att tralla i den långsamma versionen. Men jag tänkte nästan att vi kunde gå igenom lite låt för låt vad som... hur de olika låtarna låter och vad jag tycker om dem. Spår nummer 1 som heter Wasting My Time är en trevlig liten början. Den har ett intro med ljudeffekter som gör att man låter just som att man är ett träsk någonstans och sen kommer det akustiska gitarrer. Sången kommer in först efter 45 sekunder och det är en ballad som inte låter som något annat på plattan. Den är helt okej, men jag tycker inte direkt att den är det bästa på skivan. That Worries Me däremot, det är en pigg och snabb sak med Anders Larssons lina dragspel och den tycker jag är mycket bra, den kan jag, det är en av höjderna på skivan. Och även spår nummer 3, My Backyard, som har häftig takt med blås och piano och det är ett härligt blåssolo också på den som många låtarna har här på skivan. Spår nummer 4 är den tidigare nämnda versionen av St. James Infirmary med långsamheter och sådär. Och spår 5 är också en snabb och pigg sak som heter Midnight at the Swamp, alltså midnatt vid träsket, som verkligen handlar om vad det här handlar om. Spår 6 är en liten gospeldoftande sak som heter Don't Count on Me, som jag tycker mycket om. Jag tycker om alla spår på skivan, det hörs när jag pratar. Spår 8 är en snabb sak ännu igen som heter Nothing to Lose. Spår 9 som heter Gone Fishing tycker jag också mycket om. Där har man lite nästan CC Top-aktiga gitarrer i början på låten. Och den har väldigt frän rytm ska man väl säga. Spår nummer 10 har bra gitarrer och trummor i början och där får man även här lite hundskall på låten The Dog. Passande nog. Och I Don't Need Any Action är en snabb pianodriven sak, spår nummer 11. Och spår nummer 12 är When the River is Rising. Mäktig ballad med lite synt bakgrund. Den är helt annorlunda än andra låt. Snarare som ska säga Gary Moore, lite 80-tal över den. Den är inte fel alls, men både den och första låten sticker ut. Och de är väl de som jag har minst med. För jag gillar ju den här ösiga drivet hos Kjell Gustafsson. Har man tyckt om hans tidigare 3 skivor som jag har fullt mitt älskar så kommer man tycka om det här också. Det är en mycket bra platta och han har själv som vanligt skrivit allt material utom en låt då, den här tiden ändå St. James Infirmary. Och då han skriver musiken och Steve Isaksson som körar på plattan har skrivit alla texter utom en som är skriven som heter U. Sandström som jag inte vet vem det är. Men texterna är som vanligt att de harmoniserar fint med musiken och det är ett rejält partysväng rakt igenom. Och den som brukar titta på min blogg vet att jag brukar ge mina skivor betyg i form av J. Den här skivan kommer att få då ett betyg på 5G som är det högsta jag kan ge. Så för Johan. Jag tycker det här är en fantastisk skiva. Det är verkligen något som jag kan rekommendera som både som festförhöjare och även när man kommer hem efter jobbet eller när man jobbar. Den är perfekt att lyssna på för det är en sån här skiva som inte kräver, alltså, även om det är inte en sån där skiva som kräver din fulla uppmärksamhet.
Även om du kan lyssna på dem på det viset också, för den har så mycket nyanser och detaljer, och det är också så mycket läckert i kompet att när jag lyssnar på den så är det som att varje gång så upptäcker jag något nytt i den. Och det tycker jag är bra med såna här skivor, att de verkligen tar den här musikstilen på allvar. För annars kan det lätt bli det här med såna här, ska man säga, partyblues, att man tycker att ja, men allt låter likadant, men det gör det verkligen inte här. Och så gäller jag också starkt det som jag själv tycker om dragspel, att det är bra att man verkligen lyckas få in dragspelet på ett bra sätt, så att säga. Jag tycker det är fantastiskt att höra att man kan använda dragspel på ett så svängigt sätt. Det behöver inte vara det här. Det är inget fel på när man använder dragspel som traditionellt svenskt folkmusikvis. Men det här är riktigt, alltså det här är dragspel på ett helt annat sätt. Det tycker jag väldigt mycket om. Så det här är definitivt en av höstens och årets bästa partyskivor i alla kategorier, både utländska och svenska. Och ska jag också säga att tidigare på skivorna så har jag haft olika, det har varit olika sångare på skivorna. Så han har haft, alltså det har varit fler än en sångare på skivorna, men det är det inte här. Utan här är den som heter Göran Böving, som brukar sjunga på hans skivor, som sjunger på alla låtar. Han sjunger med den äran. Han har väl inte världens mest nyansrika eller speciella röst, men det behöver han inte. Han har den perfekta rock'n'roll, som rock'n'roll-låten som krävs till den här skivan verkligen och så. Det enda som väl ibland kan tyckas som ett minus, det är när det är så många originallåtar. Och när han faktiskt inte har någon text på St. James Infirmary, så tycker jag gott att man kunde ha fått med sig texterna i texthäftet, men det har man ju inte fått tidigare på de tidigare plattorna heller, vad jag vet. Nej, men som sagt var, det här är en mycket trevlig skiva som varmt rekommenderas. Betyget är 5G, och nu ska jag väl sluta prata här för att inte lära allt för mycket, men vi ses snart igen med nya skivrecensioner, och ha en trevlig dag får jag väl säga. Tack och hej för mig.